Ja, nu visar jag mig. Dokumentera med. Bästa film. Yeah.
Toaletten. Och Toffi på 8-4 också. Ej, ej, ej. Där var det game over för Nisse. Nu gäller det för Toffe att komma längre. Som en liten bonus, grädde på mosen, icing on the cake. Ja, förlorade nästan Mario-hatten, men man kan ju undra att eld kan brinna i vatten. Filosofi på hög nivå.
Europa fick sista året, men vi gratulerar.